Jaha, det blåser ordentligt. På nära stan skulle jag tro. Regnar, har varit snö också. Strax innan lunch här. Så jag hade verkligen tur som hittade den här tämligen ruttna gamla kåtan. Här är jag åtminstone någorlunda vindskyddad. Nu har jag ätit lunch här. Tittat lite grann på kartan. Och det verkar som jag har gått hela 16 kilometer under förmiddagen här. Det betyder att det går väldigt fort. Ungefär 4 kilometer i timmen.